Sen till dig. Tack. Nej, vad gör du för något? Ja, du har gjort en snygg bana där. Ja, Hayden har ju varit lite sjuk här i veckan så att ja, han provar lite försiktigt och spelar lite bandy här så ser vi om vi klarar av detta så kör vi Saxtorp i helgen. Krossarna och allting är packat så att vi är redo. Hur känner du dig, Hayden då? Bra. Vad har du på dig? Hatt. Du är försiktig med den, va? Nej. Nu är vi i Saxtorp. Hayden har precis kört sitt första pass. Den här helgen har vi ju delat på oss lite. Killarna är i Skåne och kör cross. Och vi tjejer är hemma. Vi har varit sjuka i veckan så vi kände att vi kommer vilja vara hemma den här helgen och bara ta det lugnt. Oh. Du har massa läppstift. Jag vill inte ha läppstift. Kolla, nu fick jag läppstift där. Men det kommer ju bli lite så här i fortsättningen också att jag och Havanna kommer vara mer hemma. För att nästa helg så börjar hon i dans på söndagar. Vi får hoppas att killarna har en bra helg i Skåne utan oss. Och så ska vi försöka mysa här så gott vi kan utan killarna även om vi saknar dem. Ska du säga någonting? Lycka till, Hayden. Kör hårt. Stilla. Hoppas ni får en fin helg, killar. Kör vi. Hej då, killar. Hej då, killar. Ses imorgon och tjejerna, vi kör lite mys. Hayden och grabbarna är iväg och grejar i skogen. Jag vet inte riktigt vad de gör. En som följer Hayden på YouTube har följt med en kompis hit. Så Hayden tänkte ge henne en liten present. Se om vi kan hitta Hayden här. Hayden! Ska vi gå och ge den där tröjan nu då? Smälla lite. Smäller de? Ja. Alltså vad är det för smällare då? Nej. Då nu ska vi gå och ge en tröja till en tjej här. Vad har present till dig? Present till Sofia. Tack. Hoppas den passar. Ja. Tack så mycket. Varsågod. Vad gör ni, grabbar? Men det går inte att tända. Smäller ni? Ja. Skjuter du något då? Har du en tändare? Nej, tyvärr. Teamwork. Står du och kikar dig där? Är du trött? Nej. Havanna, kom lite. Jag sätter dig på den stolen där. Hej. Ja, du kan sitta på stolen här. Jag ska visa dig någonting. Havanna, jag har en sak till dig. Jag har en godis. Du får äta den nu. Men om du väntar tills mamma kommer tillbaka, då får du dem också. Okej? Jag ska bara göra en sak. Så om du väntar tills mamma kommer tillbaka, då får du alla. Så du får inte äta den här än. Jag väntar. Du väntar, okej? Jag kommer strax. Jag kommer snart. Men mamma, jag ska bara kissa. Kan du det? Det går bra att kissa. Jag kissar där. Ja, okej, gör det. Sen när du kissar färdigt så kan du sätta dig där in. Ja, du kan sätta dig där igen så kommer jag strax. Mamma? Jag ska bara kolla i spegeln. Men du sitter där och väntar, jag kommer strax.
godisen? Där. Har du väntat? Ja. Vad duktig du är! High five! Snyggt, då får du dem också. Bra, Havanna! Jättebra att du väntade. Då fick du ju massa godis här. Hur många fick du nu då? 1, 2, 3. Ja, och 4. Ja, smart tjej. High five. Varsågod. Ja. Om man filmar dig. Storp. Vi har kört färdigt för dagen. Idag är det Gustav, Hayden och Sofia är med och har provkört lite cross idag. Sofia, du har ju ställt lite frågor till Hayden på hans YouTube-kanal. Ja. Har du något du kan fråga direkt till Hayden nu? Nej, inte riktigt. Jag hittade någon fråga jag tänkte ställa, så jag tyckte det var lite... Du frågade mig någonting förut om Havanna. Ja, om hon skulle börja köra motocross, för att i hans utrustningsvideo så hade hon på sig Heidens gamla kläder. Ja, jag tror Havanna vill köra, men hon är lite nervös tror jag. Men hon ska prova lite elcross nu till sommaren, så får vi se om hon tycker det är kul. Då ska hon börja köra. Gustav, hur kändes det idag med körningen? Det kändes bra. Det har gått lite upp och ner. Först var det ganska bra, då var det sämre. Sen gick det bättre. Hayden, hur kändes din körning idag? Ställer du upp? Ja. Hur kändes din körning idag då? Lite emellan. Mitt emellan. Men du har ju varit förkyld länge. Det kanske blir bättre imorgon. Ja, men det är härligt. Sofia, inget mer du funderar på? Nu har du chansen att fråga Hayden och Gustav vad du vill. Jag har en fråga. Jag kanske har ställt den, men jag minns inte riktigt den. Hur båda de träffades. De träffades i Stenungsund första gången. Då körde Hayden 50 kubikare och Gustav körde 65. Då hade de precis flyttat ner från Norge. Det stämmer va? Ja. Ja. Men vad bra. Vi ska ju sova här i husvagnen, Hayden. Så det blir in och käka lite mat och duscha. Och ni skulle åka in till Landskrona va? Ja. Ja, men då får ni ha det bra, så syns vi här och kör imorgon. Undrar vad killarna äter nu, Havanna? Inte lika god grönsakssoppa och bananpannkakor som vi i alla fall. Eller hur? Du får blåsa lite för det kan vara varmt. Vi äter grönsakssoppa. Vi har varit förkylda så det är massa vitlök och ingefära och saker i. Och sen har vi bananpannkakor också. Duscha. Ja, vad gött. Nu har farsan fixat gourmetmiddag. Byter panna. Du kan ju ta av dig jackan. Okej. Passa din plats. Jag tycker att du ska sitta bredvid mig, mamma. Ja, ska jag sitta där? Tror du killarna har det lika mysigt som vi? Ja, men Så de har ingen godis. Tror du inte det? Jag tror de köper i alla fall en själv. Ja, jag tror att de har lite kanske. Men nu ska vi gussa. Ja, som de. Hej, Precis. mamma. Och titta på Daniel Tiger. Det blir mysigt. Nu är det söndag morgon och vi laddar för första körpasset på stora banan. Det är lite uppvärmning här i kylan. Är du på tjej 16 ska vi se hur det går då. Vi skippar inte motocrossen även om vi inte är med killarna. Vi tycker också det är kul, eller hur Havanna? Nichols. Nu ska vi se här vem som... Nej, för han har blåa kläder. Oj! Ja. Ja. Titta. Just nu är Cooper Webb i ledningen, vilket nog gör Hayden glad. Ja, kolla, det var 16 som ramlade.
Ja. Men i alla fall, Hayden har alltid ett litet extra hjärta som slår för Cooper Webb. Så att, han är jagad och Tomac där, han är. Nu är vi på väg ut i banan för pass nummer 2. Idag är det ganska hårt. Så att det är inte vanlig sandbanekörning, utan det blir mer som att ligga och köra på hårdbanan som hemma. Jag tror att det blir lite omställning för dem. Hanna, ska vi gå till affären du och jag? Nej, det är så. Det finns inte så mycket snö kvar. Lite snålt att åka pulka på det här. Så, nu är slutet på en bra träningshelg i Saxtorp. Vi parkerar husvagnen hos Sveriges bästa återförsäljare utav motorcyklar. Där har vi fått en plats. Det tackar vi JE68 för. Hayden, vad tycker du om helgen? Bra. Det var bra, va? Ja, du avslutade starkt, jättebra. Det är jag som sjunger. Jag hörde, du sjunger jättefint. Är det härligt? Ja. Killarna ringde och sa att de är på väg hem nu, Hanna. Ja. Det har varit lite jobbigt för Hayden i helgen för att du vet, han var ju sjuk. Jag tror det var det. Pappa sa att det... Ibland kändes det bra och ibland kändes det inte alls bra tydligen. Ja. Men så är det. Alla helger kan ju inte vara toppen, eller hur? Nej. Han skulle nog behövt vilat lite till, tror jag. Ja, han har ju lite svårt att hålla sig ifrån crossen bara. Han vill ju köra hela tiden. Men. All träning är bra. Gesha har fått lära sig någonting i alla fall. Men inte idag, för idag faktiskt jag är lite hungrig och törstig. Är du hungrig och törstig? Ja. Jaha. Jag vill inte göra det nu, för nu vill jag bada. Nu vill du bada, jag ska äta middag sen. Så kommer killarna hem ikväll. Paprika. Paprika? Ja.